Rumpan. Brösten. Under fötterna. Visst har du också delar av kroppen som är lika känsliga som ditt ansikte? Därför har nya LDB tagit teknologin från de mest avancerade ansiktskrämerna och anpassat den till hela kroppen. Resultatet? En hudlotion som du kan använda även på kroppens mest känsliga ställen. Nya LDB. Ansiktets fuktsystem för hela kroppen. Hallå? Hej älskling. Har du sett den nya osten jag har köpt? Ja, Philadelphia. Är den god? God. Den är krämig, fräsch, underbar på allting. Bröd, kex, baguette, knäckebröd. Mm, och på morot. På morot? Mm. Jag blir förresten lite sen idag. Jo, Philadelphia-osten du köpte. Mm. De har gjort paketen alldeles för små. För små? Bara om man har för få. Philadelphia. Med den friska, milda smaken. Till skillnad från vanliga flytande tvättmedel är nya Surf Micro koncentrerat för strålande renhet på all sorts tvätt. Och just för att det är så koncentrerat kan varje droppe tvätta nästan dubbelt så många färger och dubbelt så mycket vitt med strålande resultat. Nya flytande Surf Micro, varje droppe tvätta nästan dubbelt så mycket. Han tillhörde Gud. Han blev förälskad i flickan som förvandlades till en kvinna. My life belongs to God. You've always known that. Törnfåglarna, en berättelse om olycklig kärlek. You are a man first. A priest. First, last, and always. Christopher Plummer, Barbara Stanwyck, Rachel Ward och Richard Chamberlain. Börjar på lördag klockan 22.00.